idag ska vi bygga en quadrocopter, en drönare. Och hur bra den här drönaren är, ja, får ni se i videon. All right, då har vi spånat i en djungel. Och vad ser jag bakom mig om inte bambu? Fantastiskt, vad är det här inne då? Små ödlor som håller på att äckla sig ner med sina tungor. Jag hittade en banan. En banan här i min hand. Vad kan jag med den? Jag kan lägga den i en kompost, det vill jag inte göra. Kan jag äta? Ja! Det var en god banan med skal. Här är en till. I alla fall, det vi ska ha är bambu. För en quadrocopter är gjord nämligen med bambu och sen en massa propellrar och en engine. Så vi måste hitta järn, redstone och allt andra vanliga. Ingen ull den här gången. Jaha, jaha, jaha. Ska vi ta och leta reda på... Inte dig. Ska vi ta och leta reda på ett hål tänkte jag säga. Och hoppa ner i. Jäkla Komodo Dragon. Oh, här vet du. Nu ska vi se, vi skulle även göra en boiler. Så vi behöver ju faktiskt den här köpparen här. Järn och redstone är ju här nästa. Ska vi se om vi kan hoppa ner här kanske. Oh. Oh, lush cave. Ah, här, hörni, nej, tre skelett. Inte coolt hörni. Grabbar, lämna mig i fred. Okej, det där var inget bra. Det är creeper där nere som pågår. Men kan vi föra ner vatten hit? Nej, det kan vi inte. Jag vill ju inte hoppa ner dit heller. Det är säkert lika farligt där med skelett och skit. Där har jag järn. Fyra raw iron. Nice. Nu har jag 21 järn och det är ju faktiskt... Alltså, räcker det kanske? Nu ska vi se. Nej, det gör du inte. För det är 20 stycken till alla propellrar. Plus att jag måste göra en sån här blasting... blast furnace. Så det kanske jag kan hitta inom by i och för sig. Kan ju vara så att... Oh, gud vad läskig den där var. Vill du ha... någon diorite eller? Eller vill du ha en mat? Ja, det vill du ha. Du vill ha en liten melonbit. Okej, okay. Ja, så kul. Jag skulle vilja hitta lite får och jag tror vi har det här borta. Va? Men det är fullt med skelett och zombies här, så jag känner att det vore en bra idé kanske att göra en sköld av en liten järnbit som jag har, eller? Jag tar smälter upp lite järn i alla fall. Och medan jag gör det så kan jag springa bort och titta. En myra! En jättestor myra! Jag blir så distraherad av alla djur. Let's go. Spindel, behöver jag dig? Jag vet inte. Kanske. Får. Då kanske man skulle göra en sax också då. Va? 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 Okej, vi gör en sax och... Aha! Jag trodde du skulle anfalla mig. Shield. Okej, nu har jag sköld så nu är det bra. Nu kan jag skydda mig. Och vi kan gå och göra en säng. Men jag måste leta reda på mer järn. Det kanske finns där. Det är inte järnblock det här. Det är typ järnplattor och utanpå benen på den där byggnaden. Annars skulle vi kunna ta den. Men vi klipper till dig. Finns det någon... Oh, det var ju tre ull. Det var ju precis det jag behövde faktiskt. Jag tror inte jag behöver något segel och så här. Nej, precis. Det är bara bambu, propeller och så, ja. Hör du, lilla creeper? Gud, vad knasig du är då. Kommer här och knasa dig. Så, då kan vi göra två propellrar. Så det är bara två kvar nu då. Sen var det en engine och det piston också. Åh, det är jättemycket järn här. Så antingen... Oh, jag kunde gjort sådär. Jag tar en white sleeping bag. Så antingen letar vi på järn i någon by eller så får vi gå ner och hugga lite. Vi tar en sover i alla fall på sovsäcken. Och så får vi se vad i den där byggnaden. Jag tror att det är typ ett vattentorn. Du har ryggsäck! Vänta, du har ryggsäck. Jag kan få din ryggsäck, tror jag. Om jag har tur. Gud, vad mycket liv du har då! Och du är creeper och där blev nedförsbacke. Och där var du igen. Spräng skelettet! Där ja! Åh, jäklar vad du flög! Spräng skelettet! Där ja! Ryggsäck jag vill ha! Ryggsäck jag vill ha! Ge mig din ryggsäck! Nej! Den där jag fick var pil i huvudet. Eller vart det där? Den sitter typ i halsen på mig. Men okej, okay, vi kikar läget på den här. Det är ju withered. Weathered copper. Men jag tror som sagt att det bara är vatten här uppe. Som vi hugger hål här och där. Ja, vattentorn är det. Och det finns ingenting här under vad jag vet i alla fall. Och det här är inte järnblock utan det är panel. Men det här var ju block of iron. Oh, vänta nu. Wait a minute. Det här är ju OP. Det här är ju inte okej, att man kan sno så här mycket järn. Det innebär att vi kan dänga ut typ allt vi har här. Så kan vi ta järnblock... Nej, men det här är inte...
Det är inte okej. 6 stycken järnblock i varje pelare. Wow, okej, nu har jag garanterat till min quadrocopter. 1, 2. Nu har vi 4 stycken sådana. Så ska vi steka upp koppar och göra blast furnace. Då måste vi ha smooth stone. Då tar jag de här andra pelarna också, för det här kan man inte skippa. Det här är riktigt fuskbygge. Och med det menar jag att det här är fuskigt, att det är byggt av järn. Det känns som att jag fuskar nu. Oh my god. Rustning. Da-da-da-da. Så, full järnrustning. Järnpicka. Spade. Yxa. Och svärd. Och sen ska vi göra boilern. Ah, det måste vara furnace. Där har vi den. Boiler. Då har vi propeller och boiler. Vi har bambu. Vi behöver göra blast furnace och piston. Just det, redstone måste vi hitta. Men nu kan vi i alla fall göra en blast furnace. Och det som saknas nu är själva engine. Så det är bara piston. Aha! Nice! Då går vi och letar efter redstone, hörni. Då behöver vi egentligen bara gräva ner oss. Eller! Gå ner. Nej, det här var vattenfyllt hål. Det här var inte bra. Finns det någon... krokodil! Nej. Hör du? Hur långt ner vi måste komma för redstone? Se redstone. Och där är minus 60. Ja, vi ska nästan ner till botten helt enkelt. For sure! Nu ska vi se. Minus 30 är vi på nu. Deep Slate Cobalt Ore från Immersive Weapons. Nej, det är ingenting vi vill ha nu. Men det är någonstans här på lavanivån vi ska vara. Dia! Don't mind if Dia do! Hur många Dia då? Dia 4! Fan vad fett! Slänger vi ut den där då. Så! Dia pickaxe. Här har vi redstone! Åh, hej! Så! Då räcker det precis 18 stycken. Nice! Ska försöka hitta upp här. Vart fan var det jag... Här var det i trappan. Det är bara rätt upp i tjotablänget. Så! Nu är jag uppe. Natt igen. Ja, vi kutar iväg lite här. Kan vi ta och susilera här kanske? Så, då ska vi bygga den här kvar... Wow! Hör ni? Anfallen! Jäklar vad de skjuter! Hör ni? Det har jag inte gjort det! Ba! De är livsfarliga de här ju! Skyddar de den här luckan kanske? Kan vi öppna den här? Ja, vi kan nog ta sönder skiten bara. Så. Oh, det är en sån här ja. Hemligt shelter med järnblock. Och lite godsaker här i. Nice. Men det är inte därför vi är här. En sån här har vi redan undersökt. I en annan video. Det vi ska göra är... Oh, vändig. Det vi ska göra är ju... En quadrocopter. Och då måste vi upp igen. Jag vill flyga, hörni. Flyga som en sate. Nu ska vi göra 2 stycken pistons. 1, 2. Och sen ska vi göra en engine. Där har vi den. Oh, kan jag göra quadrocopter nu? Nice! Titta här! Nu kan vi flyga åt Fanders. Äta lite mat, lite färdknäpp. Och sen bara... nice! Den här går ju jättelångsamt. Men den är väldigt bra om man typ ska... Ja, men bygga någonting. Eller komma högt upp, bygga höga byggnader. Komma upp till... luftskepp eller vad som helst. Men som sagt, den är långsam. Den är jättelångsam. Fast jag gillar den. Den är cool. Då kan jag hålla på med min sköld här så skydda mig samtidigt. Space åker upp. Shift åker ner. Och trycker jag på R så flyger jag av den. Så. Då har jag gjort den. Det var trevligt. Jag är nöjd. Det kanske inte blir världens längsta video. Den kanske blir typ 5 minuter. Vem vet. Men jag har gjort en quadrocopter och det är coolt. Att jag håller på att testa de här. Det är för att jag helt enkelt kikar runt på lite nya moddar. Vad som finns i spelet. Den är jättecool den här. Kanske vi kan plocka ihop ett modpack med såna här typer av fordon och så. Och så gillar jag alla de här byggnaderna som är lite överallt. Typ de här campfire-byggnaderna och... Där är en by. Det har vi sett förut. Det enda som jag tycker är lite fuskigt är de där järntornen. Jag kanske inte borde ha med den här modden överhuvudtaget för att de järntornen är så jäkla OP. Men jag vill bort den här byn och kika. Kan jag förresten stå på den? Om vi ställer oss upp så här. Åh, jag kan stå på den! Så seglar den ner. Där har vi kossor. Kossor innebär ju... Läder. Läder innebär backpack, men det behöver jag ju inte nu. Alltså jag har ganska mycket skit på mig. Men vi flyger in i stan här i alla fall. Hallå? Är det någon hemma? Hallå? Hallå? Vill du följa med? Undrar om de kan sitta i en sån här. De puttar in den. Nej! Hör du? Kom ut! Sluta hoppa! Kom in i min quadrocopter! Putti putt! Alltså den är ju billig att göra den här quadrocoptern, men jag rekommenderar hellre att man kanske... Gör typ ett flygplan eller luftballong var ganska bra. Men gyrokopter, den här Gyrodyne, tycker jag nästan var den bästa. Och den är billigare.
Den Gyrodyne var ju som en blandning av ett flygplan och en helikopter. Och den var ganska snabb också. Men nästa gång vi gör en video på den här modden så skulle vi kunna kika på det här flygplanet. Fast and rather reliably. Make sure your runway is long enough. Precis. Så måste ha en ganska lång raksträcka för att kunna flyga upp. Men jag tror att det här flygplanet är väldigt, väldigt snabbt och smidigt och fint. Och vad jag vet så kan man även göra loopar med det, vilket är coolt, vi kan göra lite trick och sådär. Det var allt för idag, tack så mycket för att du kikade. Glöm inte att tumma upp videon så hörs vi imorgon. Hej hej!